Det stämmer inte, för det är lokalen används av fotbollförening som heter Babylon FF, som har varit, ja, som vi har spelat fotboll. Vi har spelat fotboll alltså mot, i Danmark, Malmö, Göteborg, och det är alla som har varit här, killarna. Det betyder inte att när de är med Black Cobra, de får inte spela fotboll, de får inte vara där inne. Så Black Cobra-medlemmar brukar vistas i den här lokalen då? Ja, ja, de brukar komma och sitta här, titta TV, spela domino, bland festa. Vi har några på Black Cobra som...